Ska du simma? Jag ska dyka. Ida! Hej! Hej! Kolla batteri och mottagning. Shit! Nu, vi får nog ta in grejerna till överhänget. Om något går till helvete. Hur mycket luft har du kvar? 55. Titta! De är inte farliga, de är bara nyfikna. Vad hände? Varför stack de? Här uppe också. Telefonerna och luften och allting är förstört. Vad håller du på med? Det kommer ett flygplan!